Hej och välkomna till dag 26. Idag kommer vi göra ett kortare andrum och det är främst av den anledningen att det är fredag kväll och min familj har faktiskt gått och lagt sig. Så inta din sittande meditationsställning så gör vi den här övningen tillsammans. Då föreslår jag att du sluter dina ögon och tar 3 djupa andetag helt i din egen takt och landar här och nu. Så vill jag att du börjar med att bara ta in allt som finns runt omkring dig där du sitter just nu. Vad känner du? Vad tänker du? Vad hör du? Bara observera. Låt allt vara precis som det är. Kan du försöka att rikta ditt fokus till ditt andningsankare och där du känner din andning mest idag. I näsan, i bröstet eller i magen, strax nedanför naveln. Och så fokuserar du på andetagen just på den punkten som du har valt. Känn dina andetag just i ditt andningsankare. Så vill jag att du återigen öppnar upp och låter allt komma till dig precis så som det är. Bara observera allt just nu. Vad du känner i kroppen, vad du hör, vad du tänker. Känn den rymd du tar i rummet där du sitter. Så vill jag att du tackar dig för att du tog den här korta lilla stunden för dig själv. Och bara landade här och nu. Det här är en superbra övning att göra när man är mitt under en stressad dag till exempel. Kanske innan man ska gå hem för dagen efter en arbetsdag. Det hjälper oss att bara landa. Kan du ta 3 andetag i din egen takt och öppna dina ögon när du är redo. Så, det var dag 26. Tack så jättemycket för idag. Ha det gott.